Idag är vi ute på vift i vackra Halland och ska få titta på något väldigt speciellt. En anläggning som faktiskt är en av bara två i världen. Och till vår hjälp att förklara vad som händer här har vi Lennart Alexandersson från ABG Alexandersson. Hallå, hallå! Ja, hej, hej! Det ska bli jätteintressant att följa med dig här idag och få lära oss mer om det här, för det är en unik anläggning jag har förstått. Ja, det är det. Jag var faktiskt inblandad från början då ihop med Kriman som är leverantör till den här anläggningen, ett italienskt företag. Vi kanske ska nämna vilken gård vi är på också. Ja, vi är på hos Lars Paulsson, Log P AB i Kvarnagården i Långås. Och han har ju varit föregångare för detta och satsat på detta och haft anläggningen nu i 2,5 år. Vad är det som sker här? Vad är det vi ser i bakgrunden? Vad är det vi står på? Ja, vi står ju nu på den mottagningsbrunnen som matar anläggningen som då hygieniserar och gör fiberströ. Om man tittar bort här så tar vi ju gödseln här bort ifrån biogasen som pumpas in till den här brunnen som vi står på som är cirka 100 kubik. Och den brunnen har ju både då pumpen som pumpar in till separatorn och en omrör som ser till så att materialet är väl omrört. Och sen är det ändå en nivåreglerare här som ser till så att det inte blir överfyllt och sådär. Det kräver lite eftertanke och ordning på alla flöden när man skapar något sånt där. Ja, det gör det ju. Och det är ju så att när vi kommer in där inne nu och tittar på anläggningen så finns det ju ett styrskåp som styr alla komponenterna. Ja, men då går vi strax vidare. Jag kan säga att vi ser producenten här i bakgrunden också. De betar och har det bra en bit bort där. Det är härligt. Ja. Ja, och här går alltså rören in till separatorn ifrån pumpen här. Och sen när separatorn har separerat materialet så går ju rejektet ut till den här uppsamlingsbrunnen här som i sin tur kan är kombinerad med den stora brunnen där borta. Ja, då har vi kommit in till hjärtat av anläggningen och det här är ju uppkopplat på internet så man kan följa hela proceduren. Och det är ju uppkopplat ända ner till Italien så att man kan, om det skulle vara någonting så får man hjälp därifrån. Här är ju mixer, pump, separator, omrörare för biocellen, elevator ut och elevator ut. Och sen har vi ju då den högsta temperaturen här, att det är hygieniserat här på 69,6 grader, alltså nära 70. Vad är det vi ser för givare här på väggen? Ja, det är tempgivarna som visar hur processen går. Att de jobbar ju uppifrån och ner och när du har kommit ner till den nedersta här så har man alltså garanterat att man har fått den temperaturen man har ställt in för att det ska utmata på. Ja, jag förstår. Ja, nu får du förklara det vi ser. Vad händer där? Ja, då har vi ju kommit in i den delen där vi separerar gödseln och då kommer ju gödseln kommer ju in här utifrån brunnen upp till en separator som går ner i den här biocellen på 8 ton som har en skruv i botten som går kontinuerligt och det är ju den aktionen här som den gör som hygieniserar materialet som då har blivit hygieniserat upp till 70 grader under en timme, minst en timme och sen automatiskt tas den ut här i den transportören som vidarebefordrar det ut i den andra transportören och så kommer det färdiga materialet så
Som ni ser här så kommer materialet ut och så läggs det i stora högar. 4-5 tusen kubik per år, alltså när det gäller biogasgödsel. Finns det en sån här anläggning i lite olika storlekar, kanske beroende på hur stor gård man har eller om man till och med tänkt ta emot råvara från andra lantbrukare? Det stämmer. Den finns i 3 storlekar. Och den här är den största vi ser här. Och materialet som kommer ut här, det håller en talsubstans på cirka 42-43%, skulle jag tro. Kan variera. Så kan man bara börja använda direkt? Ja, kan man använda direkt också lagra det eftersom det är hygieniserat. Ja. Och det här, eftersom man kan lagra det, så är det ju faktiskt också användbart för om man vill få in det som växtförbättringsmedel. Det är ju möjligt. Ja. Ja, nu har vi kommit ut till djurstallarna här där er produkt kommer till användning. Ja, stämmer. Och just nu så kombinerar han ju det lite med halm också eftersom han har väldigt gott om halm. Men 2018 var det ju rena räddningen för det här, för då fanns ju inte halm överhuvudtaget. Och då strödde han praktiskt taget allt med fiberströ. Så det är, man kan säga att det är både ändstation och startstation, för att det de går på nu, det kommer komma in i processen igen då. Ja, så är det ju. Det är rundgång och återvinning hela tiden. Det är fantastiskt. Det är inte ofta man kan säga det. Nej, det är väl dit man vill sträva. Ja. Vad är fördelarna för djuren att gå på det här? Jo, det är ju väldigt bekvämt och man behöver ju inte spara på det heller. Man kan ju slösa ganska rejält eftersom man har det på gården och det går ju runt tillbaka igen. Och samtidigt så ser man ju på djuren, de håller sig rena och fina. Ja, och så uttar det väldigt bra. Ja, absolut. Ja, nu har vi fått tag i ägaren till gården här också som gjort den här satsningen. Hej, vad heter du? Lars Paulsson heter jag och jag driver den här gården, Kvarngården då, med 500 mjölkkor. Vi har totalt ungefär cirka 1300 djur på gården. Vi förde även upp slakttjurar och sånt på gården också. Det är full fart? Det är full fart nu. Ja, nu är vi mitt uppe i ensileringssäsongen, så att det är mycket att göra nu. Ja. Och den här processen med att tillverka ett eget strö och hygieniseringsbiten, hur kom du in på den? Nej, det var framförallt att vi såg att vi hade en resurs i de här fiberströt då på gården. I och med vi har biogasanläggningen och det också, så har vi redan en process där vi har rätt mycket fiber. Och kunna utnyttja de fibrerna till strua istället för sågspån som var vårt fall. Och även kunna ersätta en del halm var den drivkraften vi hade för att genomföra detta. Mm. Nu har det varit igång i 2,5-3 år ungefär. Har det fungerat som du har tänkt? Ja, alltså vi är väl positivt överraskade på hur det har fungerat just med hälsotillståndet och sånt för djuren. Och framförallt också även då liksom ligge. Alltså det är lätt till att de får skavsår och sånt annars när de ligger och med sågspån. Men att nu i denna, med detta medlet så får vi väldigt mjukare material, så att det blir väldigt mjukare för alla leder och ja, på det viset. Så att, och det, och även bra upptagningsförmåga har vi också, tycker vi att vi har fått förbättring på. Så att överlag så är vi väl positivt, väldigt positiva till det. Och det är ett ganska vackert kretslopp med, för att startstationen och ändstationen kan man nästan säga på samma plats. Ja, det blir ju det. Det är en resurs som vi har på gården och det känns ju synd att inte använda den. Det kräver ju en hel del investeringar och en hel del planering och så här, men att jag tycker vi har lyckats lösa det på ett ganska bra sätt. Och sen att man har tillgången till strömaterialet, att det finns på gården hela tiden också, är en stor fördel. Ja, vissa år är ont om halm till exempel. Ja, det var ju ett stort problem när vi drog igång här 2017, att då hade vi väldigt begränsad tillgång på halm, och det gjorde ju det att då kunde vi utnyttja den här investeringen fullt ut genom att använda det även i djupstrubbäddar. Ja. Så att det har fungerat över förväntan. Ja. Jag vet att du har mycket att göra, så vi är sånt större mer, men tack jättemycket för att vi fick prata med dig. Ja, tack så mycket.